God morgon. God morgon. Nu var det onsdag. Ja. Det går fort det här. Ja, på fredag är maj. Ja, det var den våren. Ja. Nej just det, maj är också vår. Ja, ja. Det är det ju. Ja, jag hoppas ni har det bra där ute. Idag så ska vi ta en önskning. Ja. Mm. Det blir nog lite önskningar här nu, framöver, tror vi. Ja, vi ska försöka att göra det. Det lutar åt det då. Ja. Jag har haft lite tid nu att kunna titta lite på nya saker och så. Mm, och några av dem. Ja. Ja. Vi har fått in rätt många, så håll ut. Vi har nog 20 önskningar någonting här på lut. Ja, det har vi ju. Mm. Så, Men vi betar av dem här nu, några stycken i alla fall. Ja, visst. Så ni får det så bra, så provar vi den här. Och den här är till Maria. Ja, just det. Ja. Men ni andra får gärna lyssna också. Ja, det går bra. Den går rätt högt, så vi får hålla in här nu. Och ta i. Ja, vi testar. It's like a road that you travel on. Well, there's one day here and the next day gone. Sometimes you stand, sometimes you stand, sometimes you turn your back to the wind. There's a world outside every dark and door where blues will not haunt you anymore. Where the brave are free and the lovers soar. Come ride with me to the distant shore. We won't hesitate to break down the garden gate. There's not much time left today. Hyfsat i alla fall. Ja, så det är mycket det text att hålla reda på. Ja, det är det. Ja, men den är rolig den låten. Ja, det är ju det som är det stjärna. Det sitter ju i texten alltså. Ja, just. Ja. Ja, den svänger. Ja, hade vi något annat kul att förmedla till publiken? Nej. Ta hand om er och är ni sjuka så fasen blir friska nu. Jag vet ju att ni vill. Ja. Men... Ja. Och fortsätt att önska. Ja. Det är jätteroligt. Så för nu så ses vi imorgon. Ja, det gör vi. Mm. Ha det bra. Hej då. Hej då.